Men ska vi... Alltså vi kan ju säga så här, vi tidigare i det här programmet har vi, alltså inte just det här utan förra programmet då, så har vi ju varit hårda mot de här äldre männen som har kanske lite ofräscha åsikter. Mm. Jag tänker att vi ska fortsätta på det området. Då vet jag att du har någonting du vill ta upp här. Eller du har till och med två saker. Ja, eller vi börjar kanske med ja, vi börjar kanske med Roland Poirier Martinsson då. Ja. Som ju förkortas har RPM. Och vi kanske säger RPM nu för enkelhetens skull. Eller bara Roland. Han har ju skrivit en fantastisk debattartikel på SvD Opinion som heter Vi borde prata om feminismen. Lägg väl märke till att han använder uttrycket prata om. Och han skriver faktiskt i slutet av debattartikeln Vi borde prata om det. Använder till och med en hashtag. Han använder berätta för oss om det här uttrycket. Ja, det alltså har en historia. Den här hashtaggen prata om det uppkom för, jag vet inte, det är några månader sedan nu, kanske ett halvår sedan. Ja, eller typ lite mer till och med kanske. Uppkom för att kvinnor skulle få prata ut om när de har blivit illa behandlade, kort när sagt. När de har blivit illa behandlade eller till och med i vad som är gråzonen för våldtäkt och sådär. Ja, och då var det väldigt många på Twitter som, det var när journalisten som började med det, eller debattören, och sen så följde många efter. Och det blev en väldigt stor grej, och det var många som faktiskt skrev väldigt personliga saker och fick stöd av varandra. Och nu använder alltså Roland Poirier Martinsson den här frasen RPM. RPM i en debattartikel där han pratar om att feminismen, som han nu gör i den här artikeln, är på något sätt förlegad och att idén att relationen mellan män och kvinnor bygger på maktkamp, att ingen tror på det längre. Han börjar hela artikeln med att skriva just som jag sa, att idén att relationen mellan män och kvinnor bygger på maktkamp, att könen är lika med sociala konstruktioner, att olikheter mellan könen per definition är av ondo. Han skriver att ingen tror på det längre. Under en period spred sig de här föreställningarna, men nu finns det ingenting kvar med det. Vi kan, och han skriver också, det är 2011 och vi kan med största sannolikhet sortera in feminismen med frenologin och freudianismen i kapitlet över historiska trender vars lockelse i efterhand blir allt svårare att begripa. Ja. Till att börja med här, nu sa du att det var en debattartikel. Mm. Det är det här som jag blir mest arg nästan. Det här är alltså inte en debattartikel. Nej, just det är en kolumn. Det är ledarkolumn, alltså, precis, eller hur? Precis, så det är ju direkt sanktionerat från SvD. Då. De tycker det här är helt okej. Precis. Och SvD har ju en tradition av att ha skumma skribenter. Ja. Oavsett, det här är ju... Ja, vad har vi att säga om det här? Vad tycker du om det här? Alltså jag var så här, jag satt och läste artikeln och så funderade jag länge på så här, men det här måste ju vara ett skämt. Mm. Alltså det måste ju vara ett skämt. Det finns väl ingen idag i Sverige som faktiskt säger feminismen är förlegad och kan delas in i någon slags historiskt fack där den har liksom... Men sen scrollar man ner till slutet, och för att vara lite fördomsfull här, nu citerar jag faktiskt från andra och inte direkt från mig själv, men det står faktiskt på beskrivningen om RPM, så står det så här: RPM är författare och filosof bosatt i Austin, Texas. Alltså. Och nu har inte jag sagt det här själv, men jag har många vänner som har sagt så här: okej, när jag läste det, då förstod jag lite att den här artikeln faktiskt var seriös. Men alltså det här, allt det här, det är ju intressant att leka med tankar här. Alltså, allt det här som man skriver i början av artikeln, bla bla bla, skillnaden, ja, allt det här som han tycker då är förlegat. Mm. De här delarna av feminismen som han tycker är förlegade då. Mm. Säg att det faktiskt skulle kunna vara så. Säg att det skulle kunna vara så att, men, det, vissa av de sakerna man skriver är rätt. Frågan är då, vill han fortfarande ha det så som det är idag? Vill han ha ett samhälle där? Ja, men det är ju faktiskt, det är ju uppenbart att det finns en könsmaktsordning i Sverige och fast i hela världen. Det tycker ju uppenbarligen inte RPM. Alltså han skriver, men vad är det han skriver där uppe då? Alltså han skriver ju så här, och nu citerar jag från artikeln då. Han skriver
Eller ja, det är för mycket att citera egentligen. Men ja, men till exempel det här med att idén att relationerna mellan män och kvinnor byggs på maktkamp. Mm. Den är förlegad då, tycker jag. Mm. Ja. Okay. Ingen tror på det. Tänk om det skulle kunna vara det. Tänk om det skulle, ja, men så, visst, det kan det kanske vara. Men det är fortfarande uppenbart att vi har en könsmaktordning. Utan att det bygger på... Nej, det tycker inte RPM. Det tycker inte han. Han tycker att kvinnor har det bra som de har idag. Och han skriver också lite så här ironiskt att idén att kvinnor i västerländska demokratier på ett väsentligt sätt tvingas till ett sämre liv, att ingen tror på det. Och då menar han ju på allvar så här att ja, eftersom kvinnorna inte stenas, då har de det nog ganska bra. Och det är ju så gubbigt så att det finns inte, om man nu tyvärr får slänga sig med den frasen, vilket jag inte gillar att göra, men ändå. Men RPM är ju då personen som också har skrivit en debattartikel på Newsmill med rubriken "Ingenting går upp mot en riktig hemmafru". Härligt. Roland Poirier Martinsson, alltså, sjukt fräsch. Direkt sanktionerad från SvD. Direkt sanktionerad från SvD. Det finns faktiskt en styrelseledamot i SvD som är öppet klimatförnekare. Är det sant? Också, passa på. Ja. SvD är ju liksom en riktigt ofräsch tidning, kan man säga. Ja. Tycker jag. Verkligen. Om jag ska vara ärlig. Ja. Det kan jag nog hålla med om också faktiskt. Och då frågan, alltså det här är ju ändå på ledarsidan. Tänker de sig att man ska betala för det här? Är min fråga. Ja, uppenbarligen. Liksom. Jag slutade prenumerera på SvD för vad kan det varit nu? 2 år sedan snart. Mm. Det var när, efter att Uppdrag granskning granskade Andreas Carlgren och hans förhavanden med Förbifart Stockholm. Mm. Och visade att vilka så här drömprognoser man än använder i det här antagandet om att det skulle kunna vara bra för miljön att bygga Förbifart Stockholm, så kommer det inte gå. Nej. Och då dagen efter på SvD:s ledarsida en stor hyllning till Carlgren, och då känner jag nej, nu orkar jag inte. Nu ringer jag. Nej, nu får ni vara nog. Jag tror jag har kvar faktiskt min helgprenumeration, men jag funderar på om jag kanske ska säga upp den. Jag tror det är dags. Jag tror också efter det är dags, RPM. Faktiskt efter RPM och efter. Ska vi sammanfatta det med att alla som lyssnar på det här kanske kan säga upp sina prenumerationer med Svenska Dagbladet. Tro mig people, ni kan läsa artiklarna på nätet. Precis, också. Då precis. Slipper man sanktionera personer som RPM på officiella vägar.